Nätverket Foxtrot leds enligt polisen av Rawa Majid, 37 år gammal, även kallad den kurdiska räven. Han är häktad i Utevaron misstänkt för omfattande narkotikahandel samt förberedelse till mord. Nätverket är inblandat i flera våldsamma konflikter, bland annat med Dalen-nätverket och Bandidos MC. Tidigare år pekades kurdiska räven ut som den drivande kraften bakom våldsvågen i Stockholm, Uppsala och Sundsvall. Men nu har en intern splittring i toppskiktet av Foxtrot uppstått och Rawa Majid uppges stå på den ena sidan och Ismail Abdo, 33 år gammal, även kallad jordgubben i media, som tidigare varit en del av ledarskiktet, på den andra. Flera nyckelpersoner inom nätverket har vänt sig mot kurdiska räven och huvudkonflikten står enligt uppgifter mellan Majid och 33-åriga Ismail som tidigare varit en av hans närmaste män. Abdo är sedan tidigare dömd för bland annat vapeninnehav och grovt narkotikabrott. 2016 dömdes han till fängelse i 5,5 år. Sedan förra hösten är han häktad i sin utevaro misstänkt för bland annat synnerligen grov narkotikasmuggling gällande 100 kilo amfetamin, men han är nu turkisk medborgare precis som sin forna vän kurdiska räven och lämnas inte ut av Turkiet. Ett aktuellt gängmål i rätten tar upp ett misstänkt dubbelspel från kurdiska rävens sida. Enligt åklagaren misstänks han ha lurat sina egna knarkkurier och stulit narkotika från en annan person inom Foxtrot-nätverket. Chattar i förundersökningen pekar på att det handlar om en person som kallas Dr. Phil, ett alias som polisen kopplar till Ismail Abdo. Splittringen inom Foxtrot ska bero på många olika saker, bland annat det vi precis har nämnt, men även stora skulder. Den 28 januari 2023 sköts en 15-årig pojke ihjäl av en annan 15-årig pojke i Skogås centrum. Kurdiska räven misstänks ha beställt mordet som hämndaktion, medan Bro och Zero-nätverket har medverkat, och det är ett fall vi går igenom senare i videon. Splittringen inom Foxtrot-nätverket har lett till flera våldsdåd i Turkiet. En händelse i den nya konflikten ägde rum i Istanbul den 6 september. 2 män kör upp på en moped vid ett café i stadsdelen Maslak i Istanbul på onsdagskvällen den 6 september. Båda är klädda i hjälm och registreringsskylten på mopeden är täckt. Plötsligt öppnar mannen eld mot caféet där flera personer börjar skjuta tillbaka. Sedan flyr måltavlorna personerna inne på kaféet snabbt i en minibuss. En kafébesökare, en man från Azerbaijan, ska skadas i skottlossningen och förs till sjukhus. 9 tomma 9 mm patroner hittades i området. Polisen tog upp jakten på minibussen och lyckades identifiera registreringsskylten. Totalt 7 personer greps. Av dessa var 6 svenska medborgare. Det genomfördes även husrannsakningar i de misstänktas hem och fordon. Då hittades vapen, en betydande mängd ammunition och olika typer av narkotika. Inom ett dygn tillbaka i Sverige, alltså den 7 september, blir en 58-årig kvinna skjuten till döds i sin bostad i Gränby i Uppsala. Hon befann sig inne i huset och blev skjuten till döds med skott i bröstet. Den mördade kvinnan är mamma till den 33-åriga rivalen Ismail Abdo. Och polisens ledande teori är att mordet är en direkt hämnd för angreppet mot kurdiska räven. Under de kommande 2 veckorna skjuts 7 personer till döds i Stockholm och Uppsala som polisen misstänker är kopplade till den nya konflikten enligt uppgifter. På lördagen den 9 september i stadsdelen Stenhagen i Uppsala strök en okänd man omkring utanför kurdiska rävens svärmors bostad. Grannar iakttog hur han ringde på dörren 2 gånger utan att någon öppnade. Kort efteråt runt 23:30 besköts grannbostaden. Den 11 september på måndagen hittades en 13-årig pojke, Milo, som har varit anmäld försvunnen i några dagar, skjuten till döds i ett skogsområde nära Handen i Haninge. Han har blivit skjuten i huvudet och enligt åklagaren så har Milo utsatts för det grova och fullständigt hänsynslösa gängvåldet. Uppsala 12 september. På tisdagsmorgonen kommer det in larm om en skottskadad person i ett trapphus på Salabacksgatan i Uppsala vid klockan 05.16. Skriven på adressen är en av kurdiska rävens kusiner. Kusinens namn finns även med på den så kallade dödslistan där namn och adresser till Dalen-nätverkets fiender står uppradade. Det rör sig om en felskjutning. En helt oskyldig ung man har blivit skjuten med flera skott när han är på väg till jobbet
tidigt på morgonen och han avlider av sina skador. Onsdag 13 september. Strax före klockan 4 på onsdagsmorgonen larmades polisen om skottlossning i stadsdelen Stenhagen i Uppsala. En nära anhörig till Kurdiska räven har koppling till adressen där skottlossningen ägde rum. En 17-årig pojke grips i området. Senare har 2 unga män, 18 respektive 19 år gamla, gripits i Malmö. Minst en av de unga männen är kopplade till grupperingen som kallar sig själva Rosengårds rovdjur. Den 13 september i Vasastan blir 19-årige Giovanni skjuten till döds på Vanidisgatan i centrala Stockholm. Torsdagen 14 september i Hageby i Norrköping. Skottlossning mot en lägenhetsdörr där måltavlan är en anhörig till en 22-årig man som gripits i Turkiet i Istanbul efter skottlossningen där den 6 september. 3 kvinnor och en man har anhållits på sannolika skäl misstänkta för mordförsök och grovt vapenbrott. En 21-årig kvinna, en 19-årig kvinna och en 21-årig man är misstänkta för medhjälp till mordförsök och grovt vapenbrott. En 17-årig flicka är misstänkt för vapenbrott men släpptes efter häktesförhandling på fri fot. Samtliga är sedan tidigare ostraffade. 14 september vid klockan 19.54 på torsdagskvällen hittas en 17-årig pojke som precis fyllt år veckan innan ihjälskjuten i ett bostadsområde i Västertorp i södra Stockholm. Det framkommer i en annan FUP att dödsoffret i december 2022 har umgåtts med Josef Key som kopplas till nätverket Foxtrot, och Josef Key dömdes till ett långt fängelsestraff för mordplaner riktade mot rapparen Tribe som ingår i Dalen-nätverket som Kurdiska räven har ett blodigt krig med. Samma torsdag 14 september, flera skott avlossas in i en dörr till ett radhus i Jobro söder om Stockholm. Måltavlan för attacken är en med kopplingar till Zero-nätverket. Kort därefter greps 2 tonåringar, en 16-åring och en 14-åring. Den yngsta av pojkarna släpptes senare på fri fot eftersom han inte är straffmyndig. Men han är fortfarande misstänkt för inblandning i skjutningen. 16-åringen sitter misstänkt för försök till mord och grovt vapenbrott. Dådet tros ha styrt av en 21-årig man som även han är häktad på sannolika skäl, misstänkt för försök till mord och 2 fall av involverande av underårig i kriminalitet. En teori som nu utreds är enligt uppgifter att 21-åringen kan ha varit delaktig i planeringen av flera dåd. 15 september, en explosion på fredagen vid ett flerfamiljshus i Upplandsbro i norra Stockholm. Flera medlemmar av Bronätverket har kopplingar till adressen och Bronätverket är nära allierade med Kurdiska räven och Foxtrot. Den 16 september på lördagskvällen blir en 39-årig man ihjälskjuten bakifrån i ryggen och huvudet i Råcksta i västra Stockholm. På söndagen den 17 september i Nyköping exploderade det vid en villa i Brandkär. Skriven på adressen är en man i 35-årsåldern som av polisen misstänks vara inblandad i organiserad brottslighet. Tidigt på måndagsmorgonen den 18 september en lägenhetsdörr beskjuts i ett flerfamiljshus i Handen i Haninge i södra Stockholm. Samma dag på måndagskvällen vid klockan 22.04 beskjuts en annan lägenhet i Handen i Haninge. Måltavlan är en ung man med kopplingar till Zero-nätverket som är skriven på adressen. På tisdagen 19 september blir en lägenhet på Lidingö beskjuten. En lägenhetsdörr i Larsberg har under natten beskjutits med flera skott inifrån trapphuset. En av de misstänkta och häktade skyttarna från skjutningen i Jobro den 14 september är skriven på adressen. Det var den 25 april 2023 som polisen gjorde ett stort beslag av vapen och narkotika i en villa i Södertälje. Man fann enligt uppgifter då närmare 40 skjutvapen och 100 kilo narkotika, bland annat ecstasy och amfetamin. Sedan tidigare sitter 3 personer häktade i ärendet misstänkta för synnerligen grovt vapen- och narkotikabrott. Och nu begärs alltså även Kurdiska räven som befinner sig i Turkiet häktad i sin utevaro för detta. Svenska myndigheter har länge jagat Rawa Majid Kurdiska räven. Han har varit häktad i sin utevaro och internationellt efterlyst sedan augusti 2020.
Efter att kurdiska räven greps i Turkiet förra våren begärde åklagaren honom utlämnad till Sverige, men fick avslag med motivering att kurdiska räven blivit turkisk medborgare. Men i en nu pågående rättsprocess mot kurdiska räven om urkundsförfalskning i Turkiet så kan det sluta med att han får indraget medborgarskap, visar turkiska domstolshandlingar. När kurdiska räven fick turkisk medborgarskap genom investeringar i landet fick han också skydd mot att bli utlämnad till Sverige. Men sedan förra året pågår en rättegång där den kända gängledaren anklagas för förfalskning. Det ska ha skett i samband med att han blev turkisk medborgare. I Turkiet är Rawa Majid registrerad i ett helt annat namn, Miran Otman. Namnet kommer från ett irakiskt pass som ska ha använts som grund för hans turkiska identitetshandlingar och medborgarskap. Fallets åklagare menar att det har förekommit förfalskningsbrott i samband med att han blev medborgare i Turkiet. Kurdiska räven anklagas för att försöka undfly kopplingen till sin svenska identitet och hans efterlysning av Interpol. Om han döms i målet väntas hans medborgarskap att dras in, vilket helt förändrar hans möjligheter att undkomma rättvisan för brott i Sverige. Någonting som med största sannolikhet skulle sluta med livstidsfängelse för honom. Hans medborgarskap kan dras in och i så fall kan han utelämnas eftersom han inte längre är turkisk medborgare. Domstolen i den turkiska kuststaden Bodrum har hittills haft 2 förhandlingar. Nästa förhandling i rättegången är planerad i november. Var tror ni denna extremt våldsamma och blodiga internkonflikt mellan nätverket Foxtrot slutar? Vi backar tillbaka till januari 2023. En intensiv och upptrappande konflikt pågår mellan kurdiska rävens Foxtrot och Dalen-nätverket sedan december, där hämndaktioner avlöser varandra dagligen, timme efter timme. Larmet om skottlossning i Skogås centrum i södra Stockholm kom in klockan 6:12 den 28 januari 2023. Våldsvågen med dagliga skjutningar och sprängningar över hela Sverige på grund av konflikten mellan kurdiska räven och hans nätverk Foxtrot och deras krig mot Greken och Dalen-nätverket har varit en vardag i snart en månad när polisen larmas till södra sidan av Stockholm till Skogås i Huddinge kommun. En 15-årig pojke mördades brutalt när han satt ensam på en sushi-restaurang då en beväpnad gärningsman stegade in och utan förvarning sköt honom i huvudet. Han har lurats till platsen av en vän för att mördas enligt åklagaren. Efter en omfattande brottsutredning åtalas nu 10 personer för inblandning i mordet. Brottsrubriceringarna är mord, medhjälp till mord, förberedelse till mord, stämpling till mord, grovt vapenbrott, narkotikabrott och underlåtenhet att avslöja brott. Den yngsta åtalade är skytten, som då var 15 men är nu 16 år, och den äldsta är 27 år. Och storebror till Josef Key, som vi redan gjort en video om hans mordplaner mot rapparen Trife inom samma konflikt. En person är häktad för anstiftan till mordet och utredning mot honom pågår fortfarande. Det är ingen mindre än 25-åriga rapparen Mowgli från Upplandsbro. Han och hans bröder tillhör Bronätverket som är allierade med kurdiska räven. Mowgli anses ligga bakom aliaset Jokern i chattarna som planerar mordet i Skogås. Mordet på 15-åringen är en del av gängupprörelsen mellan nätverk Foxtrot och Dalen-nätverket. Åklagarens utredning har visat att motivet till mordet är en skjutning mot ett bostadshus 9 dagar tidigare, där pappan till den så kallade kurdiska räven har varit bosatt tidigare. Efter dåden riktade mot kurdiska rävens anhöriga cirkulerade rykten på sociala medier bland annat att det 15-åriga offret Ali var en av utförarna av skjutningen. Louise Gucci misstänks ha beordrat dödsskjutningen i Skogås. Ibo, även kallad Louise Gucci, 21 år, är i detta fall misstänkt för stämpling till mord, och han dömdes tidigare i år till 18 års fängelse för inblandning i andra grova våldsbrott som skedde 3 dagar i följd i södra Stockholm i januari. Ibo ska på uppdrag av Rawa, kurdiska räven Majid, 37 år gammal, har förmått 14 och 15-åriga pojkar att utföra dåden, bland annat mot rapparen Trife, då en dörr i Fruängen besköts med ett automatvapen, och även en ung man besköts i Enskededalen på öppen gata
mitt på ljusa dagen. Ibo dömdes för anstiftan till försök till mord, anstiftan till förberedelse till mord och grovt vapenbrott. Ibo kopplas till det så kallade Zero-nätverket från Jobro som är väldigt nära till Foxtrot-nätverket, i alla fall historiskt. Han ska ha agerat på uppdrag av Kurdiska räven. I polisutredningar finns bilder på honom där han bär en guldring med rävmotiv, en symbol för att visa samhörighet med Kurdiska räven. Utredningen av mordet i Skogås talar starkt för att 15-åringen, offret, gick till restaurangen med en vän som sedan lämnade platsen och offret har suttit på en av stolarna på sushi-restaurangen och befunnit sig med sitt huvud vänt mot entrédörren. Och den sammantagna bedömningen ger att skytten har vid det tillfället då kulan avlossats stått i närheten av kassadisken. Offret har varit sittande och haft sitt huvud vänt mot skytten i samband med att skottet avlossades. En ricochet har skett då kulan slår i fönsterlisten så att kulbanan ändrar riktning och kulan hamnar i kartongen. Obduktionen avslöjar att 15-åringen har en skottskada genom huvudet med ingångsöppning strax till vänster om inre ögonvrån och utgångsöppning i bakhuvudets nedre del på vänster sida. Polisens uppfattning är att bland annat denna chatt beskriver hur skytten är på väg till Skogås med taxi från Fisksätra och att en person finns där som har blivit lurad till platsen. Kompisen han chattar med ber den åtalade skytten, Sicke, att vara försiktig för att annars kommer han få sitta länge. Lite senare svarar Sicke att han är klar och skriver "One shot, one kill". Sicke beskriver närmare kortfattat hur dådet gick tillväga på ett väldigt brutalt och iskallt sätt och även hur han mår efter att ha utfört mordet. En av dödsoffrets vänner är misstänkt för medhjälp till mord genom att ha lurat målsägande till platsen, goat honom och haft kontakt med eventuella medgärningsmän. På bland annat Flashback cirkulerade på morddagen en bild på dödsoffret och polisen anser att det är möjligt att skytten tagit en bild på dödsoffret efter han har blivit skjuten. Detta kan vara ett sätt att visa för uppdragsgivare att man genomfört uppdraget så man kan få sin betalning, enligt polisen. Motivet för mordet. På natten 19 januari vid 2:15 skjuts det mot en lägenhetsdörr, vilket troligtvis i efterhand är en felskjutning. På angränsande adress har tidigare pappan till Rawa Majid, Kurdiska räven, varit bosatt. Uppgifter gör gällande att dödsoffret varit med vid denna skjutning och att det kan ha varit motivet till varför han skjuts till döds i Skogås 28 januari. Det framkommer att dödsoffret har varit i kontakt med rapparen och gängmedlemmen från gänget 23 Street samma dag och i närtid skjutningen mot Kurdiska rävens pappa. 23 Street-gänget är nära allierade med Dalen-nätverket som har en konflikt med just Kurdiska räven och nätverket Foxtrot. Uppgifter i utredningen visar att man har försökt iscensätta mordet på dödsoffret redan 23 och 26 januari, bland annat för att vapnet som skulle användas inte fungerade. Dödsoffret anar oråd på morddagen när han mässar med en nu åtalad vän och säger då flera gånger skämtsamt: "Här luktar goish" och "din goare", men offret lyssnar inte på sin magkänsla. Samtidigt har den nu åtalade vännen Snapchat-konversationer med aliaset Jokern, som polisen menar är rapparen Mowgli. Jokern skriver att offret inte kommer ha en chans. Mowgli lämnade Sverige för Turkiet redan den 25 januari, 3 dagar innan mordet. I signalchattar på morddagen mellan skytten och Jokern framgår att Jokern flera gånger skriver om ersättningen. Han skriver att han kan lämna pengarna vart skytten vill. Jokern skriver att han garanterar skytten 200 000 kronor om offret dör. Dessa meddelanden kan tolkas som att Jokern kan bestämma över ersättningens storlek samt att han kan se till att ordna så att pengarna levereras. Detta kan jämföras med kommande uppgifter som visar att Mowglis vän Salim hade kontakt med Mowgli 2 dagar efter Skogåsmordet i samband med att den nu
åtalade misstänkta skytten fick betalt för att ha utfört dödsskjutningen. Betalningen skedde 30 januari, 2 dagar efter mordet, vid Hjärtstensvägen i Kungsängen. Dagen efter har mottagit den påstådda betalningen för mordet, alltså den 31 januari, så spenderar Sicke 3999 kronor på en Moose Knuckles-jacka på varuhuset NK samt ett par skor i gallerian för 1699 kronor. Allt betalas i kontanter. En stor summa kontanter som han och hans vänner även poserar med i olika typer av bilder. Den åtalade skytten Sicke och hans vän grips av polis tidigt på morgonen den 2 februari. Åtalad är bland annat den misstänkta åtalade skytten Sicke, som nu är 16 år, men vid mordtillfället var han 15 år och han är åtalad för grovt vapenbrott och mord. På grund av sin låga ålder kan han få max 4 år. 21-åriga Ibbo, a.k.a. Louise Gucci, är åtalad för stämpling till mord. Även en nu 16-åring är åtalad för stämpling till mord samt grovt skyddande av brottsling. Ibbo och 16-åringen har tillsammans och i samråd med varandra och andra beslutat att dödsoffret, Ali, skulle dödas. 16-åringen har på uppdrag av Ibbo samlat in information om offret och sökt anstifta annan person att lura offret till en plats där han skulle dödas. 16-åringen har även erbjudit sig själv att döda offret. Nu 18-åriga S och Z är åtalade för förberedelse till mord. De båda ska tillsammans med andra gärningsmän i samråd, bland annat i Bro och Skogås, beslutat att offret skulle dödas. De har den 20 januari 2023 tillsammans med andra gärningsmän haft ett gemensamt planeringsmöte på Örnstigen i Upplandsbro. Josef Key, som dömdes för mordplaner mot rapparen Trife i Dalenätverket, har en storebror som nu blivit åtalad för medhjälp till mord samt medhjälp till grovt vapenbrott tillsammans med en 20-åring från samma område. En minderårig person har morddagen åkt taxi med en pistol, mordvapnet, från Bagarmossen till Skogås. I Skogås har denna överlämnat pistolen till skytten. Pistolen har därefter använts vid mordet på offret. 17-åriga Matti är åtalad för medhjälp till mord. Han ska mellan 20 och 28 januari 2023 planerat och organiserat brottets utförande, lämnat information och mottagit information samt den 28 januari 2023 under dagen varit i målsägandens sällskap och informerat bland annat skytten om var målsäganden befunnit sig. Han har strax innan mordet lämnat platsen och åkt iväg med tåg. Uppgifterna som har lämnats har varit sådana att målsäganden kunnat lokaliseras och dödas. –18-åriga B har under perioden 26-28 januari 2023 planerat och organiserat brottets utförande. Han har förmedlat morduppdraget åt skytten och instruerat denna om hur han skulle fly från brottsplatsen, vilka kläder han skulle ha på sig vid brottets genomförande och vart han skulle åka efter mordet. Han har även den 28 januari bokat en taxi till skytten och där skytten gömt sig efter mordet i en lägenhet som B har disponerat. 18-åriga B är även han åtalad för medhjälp till mord. Åtal mot ytterligare personer, bland annat Mowgli, anses komma längre fram och det får tiden utvisa. Tror ni de åtalade kommer bli fällda för sin inblandning i det brutala mordet och tror ni rappare Mowgli till slut kommer åtalas? Skriv i kommentarerna vad ni tror och vad för video och ämnen ni vill att vi tar upp nästa gång. Glöm inte att gilla videon och framförallt prenumerera på kanalen. Och glöm inte att följa oss på Instagram och TikTok för 24/7 uppdateringar om gängbrott. Tjena grabbar, läget? Det var Animal här. Jag ville bara hälsa att ingen rör Strängnäs. Strängnäs är mitt område. Får jag höra ett enda hot? Jag vet inte, tralala. Vem som än ringer, jag kommer knulla er från topp till tå. Det här är sista gången jag säger det. Sen det blir neuros, det blir fyrverkeri. Jag kommer smälla varenda trapp, skjuta varenda huvud. Jag njuter av det här. Jag hoppas ni läser nyheterna.